Hej, jag heter Martin, jag är ultralöpare. Det här är Kullamannen 100 miles. Häng med! Kullamannen 100 miles är ett lopp på 171,5 kilometer i banan nu. Vi kommer starta här i Höganäs och så springa mot Mölle. Sen ut på Kullaberg ett varv. Och efter det kommer vi springa vidare över mot Arild, Svanshall, Råbocka i Ängelholm. Och sen mot Stora Hult. Och där svänger vi av över Bjärehalvön mot Båstad. Över Hallandsåsen. Vid Båstad har vi vår aidstation med dropbag. Och sen springer vi tillbaka ner över Bjärehalvön till Glimminge. Och sen rundar vi Bjärehalvön bort till Hovshallar. Och tillbaka till Båstad för målgång. Så nu är det dags för mig att gå och äta lite, byta om och ta mig till racebriefingen som är 45 minuter innan start. Ja, Jonas Larsson. Ja. Känns det? Lite större, men det ska nog gå. Ja, det ska gå bra. Nu är det ju bara att springa. Nu har vi inget annat kvar att göra. Till Mölle kommer det. Till Mölle kommer det, ja precis. Förhoppningsvis 2 gånger om vi har tur. Men man vet aldrig, 1 gång i alla fall. Ja, det här blir bra. And here to run us against your prayer. Let us join in the Kullamannen prayer. Let us pray. God, let my legs carry me all the way. Let the air fill my lungs. Let my thoughts strengthen me along the way. Help me so that the fatigue does not get to me. I will rest soon enough. Let my shoes protect my feet. Carry me through the night to the finish line. Amen. Three, 2, 1. The race is on! Ladies and gentlemen, the fantastic 100 miles race, the most epic race in the world, has started, and the journey of the 173 kilometers has just begun. They have come to our place on earth to take on the pain, the cold, the mountain. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being just mental because you're trying things. They just want you to settle and do the right thing. So get a good job. Nu lämnar vi Mölle Aid Station. Jag är 1 minut efter mitt schema så det är ju plus minus 0. Vi tar vi berget. 15 kilometer, 1 timme och 50 minuter. Uppe på berget. Närmar oss 4 här. Där kommer det ta stopp och bli en himla kö. Erittäin
Ja, hur känns det? Bra. Så länge. Sandstorm med vid 4. Inte dåligt. Oh. 2 mil gjorda, Jonas. 2 timmar 40 minuter nästan. Ja. Äter lite gör jag, men det är alltid. Jag lyckas äta hela tiden i alla fall, det är jag nöjd med. Uppe på Håkull, högsta toppen på berget. Lämnar Mölle Aid Station nästan en halvtimme före plan. Det känns riktigt bra. Gjorde ett snabbt stopp. Fyllde på lite kola och vatten och så tog jag lite bulle och macka. Nu går jag och äter en bit så jag håller lite längre tempo, men ska hålla 9 tempo bort till Svans hade jag tänkt. På race briefingen dock så varnade de för very high cow density här framme. Men det ska vara skyltat att vi ska springa runt det. Ungefär 7 kilometer kvar till stationen i Svansall. Men nu är det platt det mesta och följa havet bort till Stora Hult innan vi svänger av uppåt. Jonas har dundrat iväg en bit framför mig så han verkar stark. Maraton. 6 timmar, 17 minuter. Så då lämnar jag Svansall en kvart före min plan. Så jag har tappat lite tid från Mölle 2. Men en del tappade också på att det tog ganska lång tid i Svansall. Det var mycket folk, mer folk än jag räknade med. Så. Men jag tog en kaka som bonus. Nu är jag på väg igen. Så nu kör jag på mot Ängelholm och Råbocka camping. Jag hade vaselin igen. Gud vilken skillnad. Så gött. Slippa det skavet. Slipper jag göra det i Ängelholm också, utan nu kan jag springa på och lite snabbare det stoppet. Nu lämnar jag Råbocka ungefär 25 minuter före tidsplanen. Det känns väl bra så sett, men det är mycket mörka tankar nu. Det är jobbigt. Det var jobbigt sista biten in till Råbocka. Den där skogen där är något hjärnspöke för mig alltså. Men ja, det betyder väl att det bara kan bli bättre, men just nu känns det väldigt mörkt och tungt. Jag såg Jonas igen i Råbocka. Han gav sig ut en liten stund före mig, men jag tror att jag kan komma ifatt honom för han verkade också gå fram rätt lugnt. Det är inte stor skillnad på oss nu. Jag gick tillsammans med Jonas en stund, men jag fick tyvärr lämna honom för jag klarar inte av att gå. Det gör ondare att gå än att springa, så jag får springa. Det känns som ett lyxproblem med ett sånt här lopp. Men det gör ont att springa också. Så jag får variera lite. Chips och cola är godare framför tvn. Så är det bara ganska gott här ute också, men det är godare framför tvn. Sen klockan 5 på en lördagmorgon så undrar man lite på vad man har ätit in på. Men jag tänker också att jag verkligen har förtjänat den här ölen imorgon i tv-soffan. Jag ska kolla på Andor med min fru. Det ser jag fram emot nu, det är min målbild. Så jag biter mig fast i den och så kör vi vidare. Nu närmar vi oss stället där jag fick hämtas med bil sist. En bit på Stora Hult. Ja, det ska gå till Stora Hult med. Ja, då kommer man till Stora Hult så lär vi komma till Båstad. Det är ingen idé att stanna där. Närmar oss Stora Hult, 1 kilometer kvar. Solen är inte riktigt kommit över horisonten än, men den är på god väg. Det blir mycket ljusare. Jag gjorde precis så att jag slängde en del av energin jag burit runt på som jag insåg att jag kommer inte äta den. Jag kommer inte hinna äta den innan Båstad. Och i Båstad har jag ny energi. Och så hoppas jag också att det är tillräckligt ont i snåltarmen så att jag ska komma igång och äta lite, för jag behöver verkligen komma igång och äta lite mer. Inte mycket mer, men lite mer hade varit bra. Nu lämnade vi Stora Hult. Allt känns för jävligt.
Men vi gör det ändå. Vad fan ska vi ut här och göra? Men jag ligger en halvtimme före planen nu. Jag tror att jag vill minnas att jag låg 25 före efter Råbocka. Jag kommer inte riktigt ihåg. Men då har jag tagit igen 5 minuter till. Och nu kör vi mot Båstad. Ja. På väg mot Hallandsåsen. Jag går inte fort, men jag kan också springa långsamt. Det är de 2 alternativen jag har. Men det börjar den bästa situationen. Så jag ska passa på att springgå så mycket jag kan. Och springgår jag så håller jag faktiskt lite snabbare tempo än vad jag har sagt. Jag tror ju att jag kommer komma till Båstad innan utsatt tid också. Och då finns det ju alla chanser att gå i mål. Men inte helt oväntat är det en jättelång uppförsbacke, ganska brant. Det känns som det finns en risk att Hallandsåsen här äter upp en del av den tid jag hade tjänat in. Det går långsamt och det är stökigare än vad jag hade tänkt mig. Det är lerigare och stenigare, brötigare. Jag kan inte göra annat än att bara köra på och kämpa vidare. Hoppas på det bästa. Springa där jag kan, gå där jag måste. Det är så enkelt är det. Så med det sagt, nu måste jag springa. 100 kilometer avklarade på 15 timmar och 50 minuter. Jag tror mitt tidigare rekord på 100 kilometer var när jag sprang 100 kilometer på hubben. Och gjorde det på 16 timmar och 11 minuter. Så då är jag ändå 21 minuter bättre idag. Nu är jag på väg ner från Hallandsåsen. Det känns som att det lutar mindre neråt än vad det gjorde uppåt. Snart ska jag in i Båstad. Den läskiga stödstationen i och med att jag kommer se de som går i mål. Och familjen är där. Det finns en ypperlig chans att bryta. Men det är inte min plan att bryta. Utan min plan är att byta kalsonger och sockar. Plocka lite grejer ur dropbagen och sen ge mig iväg så fort som möjligt. Nu skulle vi upp på Hallandsåsen igen. Innan vi ska ner tillbaka. Men ja, jag har ju lite tid. På mig inte, det är bra. Det måste vända neråt. Någon gång. Det här är ju bara ondskefullt. Ner och sen upp. Och ner och sen upp. Och sen ner och sen upp. Den var bitter. Den var lite bitter. Bäsk. Nu, men det behöver en annan smak och något annat i munnen. Vi kom ut från Båstad strax innan 2. Det innebär ju 10 timmar till midnatt och 12 timmar totalt på oss att springa de sista 5 milen. Jag och Jonas går ut tillsammans nu. Det känns bra. Vi är båda i fas. Inne i en hage där det står varning för tjuren. Jag hoppas att de har tagit in den idag. Det var ju en himla tur att jag bytte strumpor i Båstad. Står de ju? Backa lite. Ja. Tur att de var snälla. Någonstans här tog stressen över. Jag hade halkat efter Jonas igen. Och jag kände att om jag ska komma i mål så måste jag öka tempot. Så jag valde att fokusera på att springa så mycket jag kunde och mindre på att filma. Planen var lagd för 30 timmar och jag hade 32 timmar på mig. Så det fanns 2 timmar marginal. Jag ville ha så mycket av den tiden som möjligt kvar när jag kom till Valhalla. För jag visste att därefter skulle det bli tufft. Jag sprang alla partier som överhuvudtaget var springbara och forcerade alla andra partier så fort jag bara kunde. Jag kom förbi Jonas i Grevie och fortsatte över Grevie-Åsar ner mot havet. Efter Grevie-Åsar så blev det asfalt en bit och betydligt mer löpbart. Blandade löpningen med rask gång för att så effektivt som möjligt kunna hålla tempot uppe. Men lyckades hålla ett bra tempo ner till havet. Över de steniga strandängarna fick jag sakta ner lite, men jag kom ändå bra tid till eldstationen i Glimmingen med 10 minuter till godo mot min plan. Strax efter att jag hade lämnat eldstationen i Glimmingen fick jag en notis om att Jonas hade kommit dit, så han var inte långt efter mig hade fortfarande god chans att hinna i mål. Jag fortsatte mot Hovshalla i så god takt jag kunde, men det var stenigt och besvärligt och efter ett tag så hände det här. För jag är här. Är jag helt dum i huvudet eller? Det här är så dumt. Inte närheten av ifrån nog för detta. Det är så kämpigt nu. Det är långt till Hovshalla. 14 kilometer. Jag bara känner mig något rätt dum i huvudet. Som trodde att det här skulle gå. Det känns väldigt långt borta just nu. Vi får se om humöret vänder upp på det, men tempot vänder upp lite, annars så är jag nog rökt. Jag har så ont i halta, men jag är inte skadad någonstans.
Jag är bara inte snabb nog. Jag är bara inte vältränad nog. Ja. Jag behöver sätta mig och fundera på mina livsval som har lett mig till den här punkten i livet. Det som hände här var att jag tappade mitt varför och min vilja att komma vidare. Det är inte bra när man tappar humöret så. De mörka tankarna kommer fort och det är lätt att övertala sig själv om att man inte klarar mer även om man har kapacitet kvar. Men precis när jag var på väg att sätta mig på en sten och bryta ihop djupt inne i paincaven, då kom han ut genom vassen. Jonas. Och han sa precis det som jag behövde höra just då. Det ska gå. Han tog ett litet försprång på mig och jag insåg snabbt min enda chans att komma tillbaka. Att ta rygg på Jonas, bara hänga på. Om min viljestyrka nu är slut, då får jag köpa hans istället. Så jag la mig hacka häl på Jonas och fokuserade helt och hållet på hans fötter. Om han tog ett steg så tog jag ett steg. På det sättet avverkade vi kilometer efter kilometer. När jag halkade efter så ropade han på mig: "Häng med nu Nordlund!" Så det var bara att kapitulera, stänga av alla mina tankar och hänga på. Ett steg i taget. Till slut nådde vi stationen i Hovshalla över 20 minuter efter vår plan. Klockan var 9:10 när vi lämnade. Men det fanns ändå en chans. Det ska gå. Vi gjorde ett snabbt stopp, fyllde på våra flaskor. Jag tog en salttablett mot illamåendet och sen fortsatte vi. Vi fortsatte på samma sätt som vi gjort innan. På väg upp mot Knösen, nästa topp. Vi siktade på 12 minuter per kilometer i snitt. Men vi visste att vägen upp mot Knösen skulle vara besvärlig och att det skulle gå långsammare än så. Det var lerigt och brant, men vi kämpade på. Det fanns inga gratis kilometer på vägen till Båstad. Vi kämpade och ge allt vi hade. Långa stunder gick vi bara tysta, instängda i våra egna tankar, var och en i sin egen paincave. Men det fanns också stunder när det blev lite lättare faktiskt. Vi pratade om allt möjligt, men inga negativa tankar. Vi fokuserade på vårt mantra, det ska gå. Ju längre vi kom desto mer började vi faktiskt tro på det där mantrat själva. Men det var först när vi nådde Norrvikens trädgårdar och bara hade 4 kilometer kvar som vi insåg att vi faktiskt kommer att få ringen. Och sen promenaden in mot Båstad så mötte min fru Angelica upp oss med kameran i högsta hugg. Ja, så är det. Det hade jag. 500 meter kvar. Ja. Stilla. Ja. Ringen blev vår. Nej, nu går vi snart i mål. 80 meter kvar ungefär. Tack, tack. Vi har kämpat tillsammans, vi går i mål tillsammans. Martin, är det första gången Martin? Ja, det är det. Här är din. Jag ska stoppa den här. Jag tänker ta en kram först. Jag tycker det. Där har vi dem. Äntligen. Fan, jag kämpar och jobbar. Tack. Ja, Persson. Ja, vi fick våra ringar till slut, men det här var det jobbigaste jag har gjort. Jag hade ingen anledning att bryta där innan Hovshallar. Men om inte Jonas hade kommit när han kom så vet jag faktiskt inte hur det hade gått. Det var ett äventyr jag aldrig kommer glömma. Jag kommer vårda ringen som en souvenir från loppet. Loppet som knäckte mig men som också visar hur stark man kan vara när man inte tror att man har något mer att ge. Om inte det är värt att prenumerera för och ett klick på gilla-knappen, då vet jag inte vad som är det. Vi ses i nästa.